I Sverige har vi sedan ett par år tillbaka den så kallade samtyckeslagen. Enligt samtyckeslagen måste sex alltid vara både ömsesidigt och frivilligt. Det är ju jättebra, och hela MeToo-rörelsen gick ut på att sex ska vara både ömsesidigt och frivilligt. Jag håller med om att det ska vara ett absolut minimikrav på sexuella handlingar. Men räcker samtycke som mått för hur vi ska bedöma olika sexuella handlingar? Utgångspunkten för den svenska lagstiftningen är att varje människa har en självklar rätt till sin egen kropp och sexualitet. Ett sexuellt övergrepp är ett extremt och oacceptabelt uttryck för bristande respekt för denna självbestämmande rätt. Samtyckeslagen handlar om det som är lagligt enligt Sveriges rikes lag. Men hur funkar samtyckeslagen när det gäller att bedöma det moraliska i en sexuell handling? Vi säger så här. Lina och Linus är sambor. Men Linus har också sex med sin jobbarkompis Lena. Deras sex är både frivilligt och ömsesidigt. Innebär det att det är okej då? Det är klart att samtycke är nödvändigt. Men det räcker inte. Några vill kanske utvidga samtycket och menar att sex ska vara frivilligt, ömsesidigt och inte skada någon. Men hur är det med Lina? Hon får väl inte illa av att Linus och Lena har sex, särskilt om hon aldrig får reda på vad de håller på med. Dessutom kan man undra vad som menas med att inte skada någon annan. Räknas inte Lina? Eller Linus och Linas barn och deras familjer och vänner och Linas syskon och föräldrar som kanske har lärt sig älska Linus och välkomna honom som en del av familjen. Hur vet man att en handling inte kommer att skada en annan människa? För det skulle krävas kunskap om framtiden som ingen människa har. Som sagt, en del människor vill avgränsa samtycke genom att säga att man inte får skada någon. Och även i den svenska lagstiftningen så har samtyckeslagen vissa begränsningar eller avgränsningar. Om man till exempel går med på att ha sex under tjat eller våld eller hot, så anses det att man inte har gett sitt samtycke. Samma sak om en person är starkt berusad eller medvetslös. Man kan inte samtycka då. Det räknas inte heller som samtycke om en person är i beroendeförhållande till en annan person, som en anställd och arbetsgivare, elev och lärare med mera. Ett barn under 15 år kan inte ge sitt samtycke, och en ungdom mellan 15 och 18 år kan inte samtycka till sex med en förälder, bonusförälder, fosterförälder, mor eller farförälder. Det är också tveksamt om en ungdom mellan 15 och 18 år kan samtycka till sex med en person om det finns en stor åldersskillnad. Och man kan inte ge sitt samtycke till sex med sitt helsyskon. Samtycke är en gränsdragning, men detsamma gäller den bibliska gränsdragningen att sex bara hör hemma inom ett äktenskap mellan en biologisk man och en biologisk kvinna. Både samtyckeslagen och Bibeln har samma grundläggande utgångspunkt, nämligen att skydda människor. Men varför drar man då gränsen vid samtycke med alla dessa begränsningar? Och inte någon annanstans, som Bibelns gränsdragningar. Den bibliska normen är mer än bara samtycke och att inte skada någon annan. Här gäller den så kallade gyllene regeln. Att på ett positivt sätt bete sig mot andra människor så som man själv vill bli bemött. Att till och med göra gott mot andra människor. Det står så här i Bibeln. Visa varandra uppriktig kärlek. Gör allt för att visa hur mycket ni uppskattar och respekterar varandra. Behandla alla lika.
anse er inte vara för fina för att umgås med dem som är ringa. Hämnas inte på den som gör er något ont. Försök istället att göra gott mot alla människor. Gör allt ni kan för att leva i frid med alla. Och låt inte det onda segra över dig, utan besegra det onda med det goda. Och det är ett mycket gott råd.